Jag står och skrattar det här. Här någonstans. Vad är det här? Jag känner att jag vill fly. Ja, jag tror jag flyr. Vänta. Vi borde ligga här någonstans. Åh! Oh. Här. Aj. Ah. Ah, skönt att vara hemma igen. Vad är den där villagern som... jag träffade på. Oh wait. Var det han som var zombie? Oh, vad är det? Jag borde ta med det till den nya som... vad som hade så mycket iron? Ja, just det. Var det typ Lind som satt ut detta? Ta med det. Just det. De där skyltarna. Jag tog med dem va? Ja, det gjorde jag. Och de sprängdes ju upp i museet. De finns inte kvar längre. Ja, de är helt borta. Oj, hjälp. Kraften. Det är du som är kaptenen nu. Rogni! Va? Men han dog ju. Han dog ju när piraterna attackerade oss. Det känns konstigt att ha kaptenens kläder på mig. Men... jag vet inte. Han säger att det är mina kläder nu. Han har gett över kapten. Jag håller inte med. Även om inte det finns någon besättning att vara kapten över. Rogni antar jag dör. Som att... eller, jag är säker på att han dör. Sen Lillfot är död. Alla är typ döda. Jag är den enda som lever. Oh. Oui. Mm.
Inte ganska många torches. God morgon. God morgon. Följer du saker där? Vad är det för hatt? Vadå, det är vår KFC-hatt. Ah, okej. Okay. Nice. Ja. Men för att kunna öppna upp så behöver vi 16 socker här, så vi skulle behöva köpa den. Någon. Och den, jag minns inte hur det var, men jag tror jag bara fick sälja sån dricka här då, med den licensen. Mm, vi såg att du hade största största sockerrörslandet i hela världen. Och ja, precis. Ditt hus. Jag ska bara checka in. Jag tror det. Jag minns inte hur mycket det var. Alltså det är någonting här som får stopp ens hjärna på belägg, Ragge. Okej. Hej Ragge. Oj, jag trodde vad har du gjort nu? Har du inte glömt någonting? Ragge, vad har du? Bra fråga. Ja, exakt. Det var det. Tack så mycket. Ja. Tack för din business. Ja, tack så mycket. Ha det så bra. Ja, men då så inga problem. Okej. Okay. Jag hade inte betalat vår room fee. Mm. Kan man fråga sig varför du inte hjälpte till där när de springer med dem. Men ja, ah, okej. Okay. Ja, men jag inte visste jag. Okej, vi kan kolla här åt då. Så bara då skulle rikta pistolen mot dig, vänner. Okej, okay, ja, men då så. Det är väl lugnt. Alltså egentligen, ni kan egentligen få ta gratis egentligen. Det växer ändå 19 då. Tack, tack. Så ta så mycket ni behöver. Oj, nu. Så, då har vi egentligen behövt. Ser alltså, jäklar vad biff. Big time biff. Nej men tjena kraften, är du också biff? Inte riktigt. Vad snygg. Nej men du kan snart köpa biff. Ja. Jag är också biff. Jag gick tillbaka. Har du stilligt nya kläder? nej. Jag, jag gick tillbaka till min gamla by. Och jag hittade de här kläderna, de var mina tydligen. Ska du ge tillbaks kläderna till den siktande simmande personen? Om jag på något sätt hittar han igen så visst. Nej. Han är säkert jätteglad och se dig. Jag tänkte liksom, jag vet faktiskt inte vilken färg han har. Eftersom att banditerna var ute efter mig. Borgmästaren, han är rosa. Röda snökläder. Eller magenta. Han har inte checkat in. Jag tror inte borgmästaren kommer vakna idag. Asså, är han så trött? Ja. Han måste ha en hemsk huvudvärk. Ja. Det är för att han spänt sig så mycket, jag sa ju det. Han har fått huvudvärk. Har du en ny tröja på dig, Kraften? Ja, jag gick tillbaka till min gamla by och hittade lite nya kläder. Eftersom du att inte tjuv längre? Inte riktigt. Men jag tänkte att banditen var ute efter mig så kan det vara bra att ha lite nya kläder. Men stal de här från någon som gick och så, liksom, badade en... Nej, inte riktigt. Jag hittade de här i en kista i min gamla by, så jag tänkte liksom... Så ingen gick naken hem efter det? Nej, exakt. Exakt. Det är ju en förbättring i alla fall då, från tidigare upplevelser. Ja, nu har jag i alla fall hittat övergivna kläder ingen vill ha. Men ni vet inte om Kant och Spurin har kommit tillbaka, eller? Nej. Jag har inte sett dem. Gick inte du bort med dem? Grejen var att... bort med dem? Vadå? Gick bort med dem men du kom tillbaka? Hur lever du? Grejen är att vi gick ju tillbaka till den gamla byn. För att de ville fixa till grisstatyn. Sen så började de dra med mig. Och jag blev lite fundersam. Vänta, de håller inte på att kidnappa mig igen, va? För de drog tillbaka mig till Piratön igen. Och de var jättesketchy. Så jag var jätterädd. Så jag flydde därifrån. Men du vet inte ifall de kollar in Goldkeys hus. För han hade massa guld där inne, så jag sa till honom att hämta. Det kan vara så att han faktiskt kollade det. Jag vet faktiskt inte. Du får höra som snodde guldet också. Jag blev praktiskt taget rånad. Japp. Ja. Just det. Apropå inte Sprin och Kanto och allt. Mm. Har ni läst nyhetsbladet idag?
Jag ska gå och kolla det här hörnet här och läsa. Ja, jag tror det är ett nyhetsblad. Jag tar det här hörnet. Här i det här hörnet fanns ett väldigt fint nyhetsblad. Det har varit bra väder idag. Eller? Ja. Jag vet inte om jag ska ha en liten stor hatt. Jag får ha en stor hatt. Personligen så tycker jag att det har varit jättefint väder, väldigt varmt. Vad tycker ni? Ja, jo, personligen det skulle bli regn på flera år. Ja, nej, men det är min personliga åsikt. Det är ingenting som jag fått reda på någon annanstans ifrån. Nej, och jag tycker också extrem personligen att i natt så kunde man höra ett mysteriskt ljud från salonen. Grannen berättade att det var hans galna häst. Grannen? Ja, grannen. Är det han som är i rummet? Ja, exakt. Väldigt personlig åsikt. Men du vet, grannen kan ju inte vara den som hyr rummet, för det kan ju inte vara granne med salonen om man bor i salonen. Nej, nej, det är så att det var Lind. Ja. Ja, men då så. Mm. Om jag hade frågat han hade han definitivt vetat vad jag pratar om. Ja, men har Lind en galen häst då? Det var Gluten som var grannen. Ja, det måste ju vara. Det måste vara Gluten. På tal om häst, när ska jag få tillbaka min häst egentligen? Den bara drunknar och sen känns det inte som att någon bryr sig om hur jag känner om min häst. Vi kan dela häst. Vilken häst har du? Jag har Irelia 2. Ja, är det dags att gå in i sockzonen nu då? Ja, du ska in i sockzonen. Wow! Hallå, Kaftan. Hej. Tjena, Kaftan. Jag går hem. Gå och lägger mig. Stänger in mig. Kommer aldrig ut mig igen. Vad är vi i för ställe? Är det här Linds tunnlar? Jag tror det. Är det ju mina tunnlar? Nej, eller jag menar... Vi fastnar. Vi puttas tillbaka. Oh no. Jäklar. Mina tunnlar har ju rasat in. Det här är den nya coolaste. Jag stoppar den här. Ja, okej. Ja, ni får inte komma in hit. Nobody. Hur kommer man ut härifrån? Man går väl hela vägen till Lins. Jag vet inte vart de är under marken. Vad tror ni att ni håller på med? Svarta sockorna! Okej. Let's go. Ni är inne på våran hattzon. Vi är inne på er sockzon. Okay. Och kolla hatten! Sockzon! Det står sockzon! Det står inte! Va? Hur är det här, Kia? Hur går lagen här? Ja, det står ju bara sockzon. Men vad fan, sockzon! Vi är på fel sidan lagen. Let's go! Då kan du inte tänka på det. Men alltså, om vi ska vara sådana, de har ju faktiskt sockor på huvudet, inte sockor på sockorna. Men vadå? Det spelar väl ingen roll. Det här är en huvudsocka. Ja, det är också det en huvudsocka. Då måste ni ha en fotsocka där, ifall det är en sån socka ni menar. Ja. Fan, alltså de har svar på allt alltså. De har hittat ni vet, svarta sockorna har svar på allt. Ja. Oh, fan. Hur kunde du svika oss här, Rins? Ja, ni som sparkade ut mig faktiskt. Hur du som sprängde salonen? As point still stays. Det var ni som kickade mig från vita sockorna, så då blir det som det blir. Men hur kan Lind gå emot oss här? Lind har väl alltid varit emot er? Ja, det har han. Ja, praktiskt har jag gett. Ja, det är sant faktiskt. Jag har gillat honom ändå. Så. Reese, det var inte vi som kickade dig från vita sockorna. Det var du som kickade dig själv. Faktiskt inte. Ni sa, hej, du ska inte vara med i vita sockorna längre. Och då sa jag, okej, hej då. Ja, det gjorde vi faktiskt. Ja, det var faktiskt sant. Just det, svarta sockorna vet allt. Jaha, varför är ni svarta sockorna? Vad ska ni göra då, så svarta sockorna? Gå in här. Allt är ni inte. Ja, det är deras enda mål. Men vad händer om vi bara tar ner den där skylten då? Då har vi då har vi ändå lyckats ännu mer. Då har vi fått er att ta bort den till och med. Exakt. Så du får ju alla vara här istället. Så du var helt meningslös att köpa den där sockan.
Ja, fast ja, men... det var ju ännu mer meningslöst för er, för ni slösade ju mer pengar på att köpa alla de där sockerna än vad vi gjorde på. Vi köpte den sån här socker, vi fick den tror jag. Va? Den sockan som var här. Ja. Vi fick den va? Vi betalade för den va? Nej, jag tror inte vi betalade för den. Den byttes väl bara ut. Ja, exakt. Ja. Så vi betalades för den. Så det enda vi gjorde var att betala för att köpa strumpor som inte gäller någon. Well, snygga tire i alla fall. Mycket snyggare än vita sockor i alla fall. Mm. Det är sant, det är sant. Vi måste ha en staty. Då måste varför man först lämna lite sockorna. Varför är kraftan här? Vad är kraftan också? Ja. Kraftan, vad gör du där? Det är ingen sockzon. Det är väl ingen sockzon? Är du med dem? Alltså? Nej, det är ingen sockzon. Alla får vara här. Ja, men va? De ser det bara som en win-win att de får vara här inne liksom. Men vänta. Om vi är man... fria att kämpa. Ja, men det är lugnt. Det där är bara en hattzon. Aha. Det här är en vit sockhattzon. Det är bara en sockhatt. Det är ingen sol. Sol. Alla män ho får in. Du har ju inte ens en sockhatt. Men det här är ju inte ens äkta zon. Nej, det är faktiskt inte den äkta zonen. Okej, alla som spelar här måste ha biff. Pst. Vem är det som pstar? Hallå? Ja, vem fan pstar med oss? Mm. Va? Det var säkert den galna hästen. Så, varför skulle den... Ja, oh, när är provet? Mm. Vem är det som... Vem är det som kackar? Kacka. Va? Kakao. Men det här var... Kakao. Hej! Min son! Ja, jag steg precis upp och jag hörde svarta sockorna och jag är förbannad. Mm, det är sant. De är svarta sockorna nu. Ja, jag tycker inte det här är okej. Okay. Jag tar illa upp. Är du så förbannad att ditt ansikte brinner upp? Ja, nästan. Det är jävligt nära. Varför har han svikit oss här? Ja, för att han är förbannad på att vi kickar ut honom. Men jag sa det, vi kickade ju inte han. Jag sa, du får ge oss en anledning till att du sprängde saloonen. Annars kan du inte vara med. Jag sa ju. Mm. Du har inte bokstavligen sparkat han så på det sättet. Han lämnade sina grejer själv. Han har inte kommit på någon bra förklaring. Men sa vi inte att han var kickad? Jag sa inte just de åren i alla fall. Alltså, jag sa liksom, säg en bra anledning. Annars så kan inte du vara en del av oss längre. För du kan inte spränga vår egendom, sa han och sånt. Men han bara, för det var kul typ. Och sen bara hämtade han sina grejer och lämnade kläderna. Men jag sa faktiskt att han var tvungen att lämna sina saker. Men jag tänkte säga direkt efter. Men han inte. På grund av att han direkt sa, okej, här har ni. Så jag tänkte säga efter var tills vi har lyckats hitta en lösning på detta. Mm. Men det hann jag aldrig säga. Var för att han gav upp så fort att det inte var han inte. Okay, de får ju fan vara svarta saker om de vill. Men Ris gör ju detta bara för att provocera oss. Det känner jag på mig. Ja, det känner jag med. Men du, Kia. Nej. Du är TNT fortfarande inte lagligt? Nej, det är inte lagligt. Fan, det är aldrig lagligt. Men vad är det som är olagligt med TNT då? Att ha TNT, att använda TNT eller att placera ut TNT? Eller att framea någon med TNT? Att använda och placera ut. Att använda och placera ut, men att ha är okej. Så att om vi hade haft mängder av TNT och det råkade sprängas av någon anledning som inte var oss. Men då är det... Du är lite tjock. Ja, men det är ju... Oops. Men... Jag tror inte de hänger med. Varför... Vad är det här för... Ja, men inga problem. Nej, då, men du gillar. Du, vill du vara en svart sock? Nej. Hallå. Tjena, kraftan! Tjena, kraftan! Jag sa precis att vi är typ dubbelagenter och att de inte kunde lita på mig. Ja. Nej, men svarta sockarna, vad tycker ni om mina planer? Ja, jag tycker det är en bra plan och vi borde utföra den. Jag tycker vi borde utföra den snarast möjligt. Mm, jag skulle behöva få min... lilla rena guldfickar och glänsa lite grann. Så jag skulle bara springa och fixa det innan. Ja, absolut. Yep, och absolut. Så länge så kan ju du och jag fixa lite från vårat lager. Så att allt går mycket... Ja, yeah, of course. Så att vi döljer vår syn, så att säga.
Ja, så att vi får lite bättre syn för att andra inte ska se oss. Precis. Perfekt. Så vänta det. Ni känner till detta stället. Och Vita Sockorna känner till detta stället. Ja. Då är det helt enkelt inte lika hemligt. Hela grejen till varför jag tänker att man kan prata här och varför det inte är lika hemligt här längre. Det är bara för att om man väl kollar upp här kan man liksom se när någon är på väg ner hit och man också hör någon åka i stegen och grejer. Så det är fortfarande väldigt säkert att prata här nere bara för att det hörs inte från ytan. Men alla vet inte om det. Kia vet väl inte att det här finns. Nej, det är bara Marre. Vilka var det? Marre och sen vi tre. Alltså Kraftan, Badank och jag.